Johan Falk heter jag, mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag gissar att du har hört min röst förut. Jag tänkte visa ett skript som jag ger till mina elever för att träna på kvadratkomplettering. Så som jag undervisar matte 2b så blir kvadratkomplettering en jätteviktig sak, för utan det så kan man inte hitta eller lösa andra grads ekvationer. Man kan inte hitta max och minpunkter för andra grads funktioner heller. Så därför ska jag låta elever, eller så ska eleverna träna mycket på det. Och då har jag satt ihop det här lilla skriptet. Man hittar det på en adress som är tinyurl.com/kvadratkomp. Kvadratkomp som är kvadratkomplettering. Så där, vi behöver inte ha två stycken uppe. Och så får man här då ett andra grads uttryck att kvadratkomplettera till formen a gånger x plus d upphöjt till 2 plus e. Så ska man hitta värdena på a, d och e här. Försöker göra det så bra som möjligt. Och jag har en liten fuskgrej här bredvid mig så att jag kan lösa det här ganska snabbt. A-värdet här ska vara minus 3. D-värdet kommer att bli 5 delat med 2, ett minustecken också faktiskt. Man kan skriva minus 5 halva eller minus 2,5 eller minus 2,5. Båda fungerar bra. Jag sätter dit kommatecken. Och e-värdet kan man också antingen skriva som ett bråktal, i så fall får man i det här läget 307 fjärdedelar. Inte jättesnälla tal. Eller 76,75 kan man också skriva. Då säger den, det var rätt. Svarar man fel, eller om man inte skriver någonting alls, här får vi vadå 1,25. Och sen så gissar vi på 21 här på e, så kommer den säga värdet på e stämmer inte, så får man fundera vidare. Och sådär. Så funkar det. Det finns här också länkar till videor och andra resurser för att lära sig kvadratkomplettering. Här finns en video där jag förklarar. Här finns beskrivet steg för steg i text hur det går till att kvadratkomplettera med den här metoden. Här finns en presentation och här är länkar till uppgifter och sånt där. Yes, det är det. Det viktiga att komma ihåg om du vill testa det här, tinyurl.com kvadratkomp. Så kommer det dit. Du kommer behöva inlogga med ett Google-konto för att använda det där, tyvärr. Det är så den håller reda på vilka värden man har här för olika personer som besöker skriptet. Så, det var det. Hoppas det blir användbart. Vi ses i en annan video. Hej då!